Ja. Tyst på dig. Titta, titta, vilken fin är. Ah, skitsnyggt. Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska utmaningar. Ja, jo, idag ska vi dricka lite snäringa long drinks, gin and grapefruit. Det var så att Tommy, han sponsrade mig på 8 stycken long drinks och ville att jag skulle dricka dem på tid. Original long drink, aka Lonkero på tid. Lonkero vet jag inte vad det är för något, men det kanske är något speciellt namn på dem. Men long drink original, ja det måste väl vara den här, så nu är det dags att ta sig an den här utmaningen. Jag har lite tid över idag så jag tänkte, passa på. Det är klart, jag vet inte om ni ser mig här, men gör sådär. Så, 8 stycken långdrinks var det tänkt att jag skulle dricka. Jag har druckit dem förut, men det är 7 herrans massa år sedan, så jag kommer inte alls ihåg hur de smakar de här. Gin och grapefruit gin, det vet jag inte ens hur det smakar, så ja, den blir kul att prova på. Prova och prova, men 8 stycken. På tid. Så jag har en counter här, en liten räknare som jag kommer använda. Den här måste jag visa mig. Drägern har jag framför mig. Den här kommer jag prova på efteråt då. Efter en halvtimme om jag lyckas få in mig allihopa. Så den kan vi faktiskt placera här. Och för alla er som har tjatat att nu måste skaffa något bättre än den där. Jo, jag gjorde ju faktiskt det. Den finns faktiskt. Jag har bara inte lyckats använda den än. Så nu är det perfekt tillfälle att göra det. Ska se hur den funkar. Jag har bara provat den en gång. Vi kan prova nu med alltså. Ja. Jag tror inte den här är lika slö som den andra var. 0,0. Så jag har inte druckit något idag. Än så länge. Den lär jag få visa upp här strax. Så. Den lägger vi. Vägen överallt, så vi lägger den där. Så, ja, men ska vi ta och sätta igång här? På tid. Så jag måste stressa med andra ord. Vi får se. Jag gör mitt bästa som vanligt. Ja, vad fan, det är inget att dra ut på, så vi kör igång här. Börja med första. Ja, kör. Smakar grape. Typ som läskeblask, men. Kolsyra var det bara med i alla fall. Första. Jag stressar det faktiskt inte. Andra. Det är den här som smakar illa, utan det är raparna. Yummy. Ja, det börjar bli mycket nu. Ja.
underjordiskt. Fy fan, vad har jag ätit? Fy fan. Kan ju säga att jag klarar 5 stycken på 5 minuter i alla fall utan problem. Ja! Oj! Det gick ju fan snabbt ju. Det var inte illa. Ho! De var riktigt lättdruckna de där. Jo! Åh, vad full i magen jag varit nu. Ja, nu slog du lock för öronen här. Jo, som sagt, det gick ju riktigt bra det här. Fy fan, under 5 minuter. Jo då, det trodde jag faktiskt inte. Jag kan ju inte säga att jag stressade i början heller, så det gick riktigt bra. Fan vad nöjd jag är faktiskt. Wow, jag trodde inte så att jag skulle få i mig allihop, men det ser man. Wow. Nu är det nog dags att vänta ut 30 minuter. Se om det ger lite utslag på den här. Och jag tror det kommer göra det, för jag känner mig redan lite... Fan, det känns som att jag har lock för öronen, men det är någonting som händer med mina sinnen just nu. Så ja, vi får härda ut lite. Men innan alla droppar här nu förmodligen, så skulle jag faktiskt vilja utmana någon annan på det här. Och jag tror att Hoffa skulle vara perfekt att göra den här utmaningen. Hoffa Kaos, skulle du kunna försöka dig på den här utmaningen? För det skulle vara riktigt kul att se faktiskt. Om det är någon, så skulle det vara du i så fall. För mängdmässigt så, fan, det var perfekt det här. 8 stycken. Men... ja, prova på om du vill. Om inte så... ja, skitigt. Men i alla fall, nu är du utmanad och nu sitter vi av tiden här. Nu bidrar vi i vårat straff här, så vi måste sitta 30 minuter innan vi får gå härifrån. Ja, jag vet inte vad man säger, men ja. Tjena. Jag får ta och snyta mig igen. Jag skickade precis ett sms till sponsoren som ville att jag skulle göra det här. Holy shit. Har du slagit till så jävla pass? Jag skickade ett jävla meddelande till han som... sponsra den här videon. Jag låter redan
rätt så dragen. Känner det härligt. Ja, det var det. Stackars lilla. Har tyvärr inte tid att ringa tyvärr. Haha, du har gått in i ett finskt fyllestad nu. Ja, det är farsan. Jag har ingen aning om hur länge jag har suttit där nu, men det börjar bli riktigt outhärdligt. Jag försöker få med han som sponsor här nu, men han vill inte riktigt. Good guy-telefon som visar att man kan skriva ordentligt även fast man är tankad. Ja, det är fan sant. Det är därför vi har rättstavning. Oj, oj, oj. Jag bara försöker vänta ut tiden här. Frågetecken. Oh, jag orkar inte. Jag försöker. Jag ringer och får vi se hur det går. Hej, du har kommit till Tom. Jag kan tyvärr inte ta ett samtal just. Det skulle bli intressant att testa på den här mätaren nu. Jag har ingen aning om hur lång tid det har gått, men jag börjar känna av det i alla fall. Det kan jag säga. Fy fan vad. Jag skulle vilja dricka någonting nu. Någonting annat än bara slisk och slask. Men vatten vore helt underbart nu. Men hur ser det ut med tiden nu, ska vi se. Det har gått ungefär 50 minuter sedan vi startade den här inspelningen. Ska vi tippa på att det gått 30 minuter? Jag vet faktiskt inte, men vad fan. Vi kan lika gärna chansa. Vi säger att det gått 30 minuter nu. Vi kör. Vi provar på den här mätaren här. Har jag blivit full? Det har jag. Jag har blivit riktigt full faktiskt. Så. Någonting har hänt. Vi startar den. Den är redan klar. Fy fan, den är snabb den här. Jag gillar det här. Okej, nu blåser vi. Och jag tror att den kommer säga att jag är lite full faktiskt. Ja. Kolla här. Strax. Oj, oj, oj. Det där lät 0,6%. Jaha. 0,6%. Okej. Det var inte så mycket då. Vad fan. Det är ju fan mindre än jag hade på den här Omnipollo och ölen. Men, ja, okej. Den låg på 11%. Den här ligger på 5,5%. Så, ja. Ja, jag är med på det. Okej, det är okej. Ja, i alla fall. Jag vet inte hur långt det har gått, men jag har varit full. Jag klarade utmaningen utan problem. 4:33. Riktigt jävla bra tid faktiskt. Hoffa Kaos, du nämnde. Ska vi prova att ringa honom? Jävla onödigt. Fy fan, stackars Hoffa. Nej. Vi ska inte störa det. Det är fan emot reglerna på en sätt så. Låt det vara. Oj. Ja, men i alla fall. Det gick bättre än förväntat. Fan vad kul det var. Tack Timmy för att jag fick göra den här utmaningen. Det var riktigt kul att klara av en utmaning på bra tid. Det fanns ingen tid ställd utan det kändes bara riktigt jävla bra. Jag stressade ingenting. Jag körde och det gick bra. Så tack så mycket för det. Och ja. Hoppas ni gillar den här videon. Tumme upp i så fall. Glöm inte prenumerera, dela och skriv ett par rader här nedanför så om ni tycker och tänker någonting om videon. Men vi hörs. Tack så mycket. Ja, jag undrar hur full jag är. Vi provar en gång till. Ah. 0,83. Ja, vad fan hade jag innan? Det var ungefär detsamma. Så, ja, okej.
Det har inte rört sig så mycket så, ja. Det är ungefär här jag kommer ligga på en riktigt bra gräns. Jag vet inte. Hej då! Hej då! Tack och hej!